Sven Hjerson. Hjerson är den bästa brottsutredare som Europa någonsin sett. Based on the works of Agatha Christie. Mord är en känslohandling, tycker inte du det? Alltså, han är väldigt märklig. Two unlikely characters make a killer team. Vilka är ni? Bruce Willis och Sybil Shepherd. A brand new 8-part series. Agatha Christie's Hjerson starts Monday the 4th of April on Epic Drama.